det är en för- och nackdel med det här yrket. Man kan göra vad som helst, precis vad som helst. Men ska man göra det? Det är frågan. Jag tror att det är väldigt härligt att känna att man kan göra någonting med sina händer. Och ett hantverk, jag tror att ett hantverk är fantastiskt bra att ha. Ja, man gör någonting från början till slut. Egentligen borde alla människor studera ett hantverk, vad man än blir. Jag tror det är viktigt. Fast det är ju en strävan som man har i sig hela tiden. Som, alltså, det vill man ju aldrig sluta med. Nej, och jag mår bäst efter bakom mitt arbetsbrädet. Och som jag känner sig lite dålig så där. Så jag blir lite sjuk så jag sitter jag hellre vid arbetsbrädet och lägger mig i sängen. Man mår bäst där. Visst, gör man. Och sen när man sitter vid arbetsbrädet och man gör ett smycke, man böjer någonting. Så tänker man, ja visst, ja, den cirkeln är väldigt fin då. Om man sitter bakom en dator och ritar samma cirkel, det tror jag är svårt. Det blir en skillnad, ja. Det blir en enorm skillnad, för det är en dator, man har den inte i handen. Man ser det bara på en skärm. Därför tror jag att hantverket kommer att fortsätta ändå. Alla människor är mer eller mindre kreativa. Men det gäller att utveckla det då. Och lära sig att se. Så är det ju. För drivkraften är ju ändå att man vill uttrycka någonting. Och det gör man ju bara för sig själv hela tiden. Alltså skapandet och det man vill uttrycka, det är ju någonting som bara angår en själv. Och som, det är bara ett måste. Man vill ju känna igen sina arbeten och möta sina kunder efteråt. Så tycker jag att det är. Och vi har nog varit väldigt stränga mot oss själva, tror jag, hela tiden. Och de här kollektionerna som vi har skapat under tiden vi har arbetat tillsammans, de har ju varit, alltså vi är ju varandras domare och två olika formspråk och ja, men det är en fördel också att man är två, tror jag. Det är en stor fördel. Det skulle aldrig gå annars, tror jag. Och om en av oss skulle ha haft något annat yrke, det tror jag att det är väldigt svårt att hålla ut så länge. Mm. För då, ja, då går det ena går till jobbet och kommer hem på kvällen och den andra sitter med sitt. Mm, det går inte. Man lever i det hela. Så gör man ju. I alla yrken, tror jag, som man... Och sen när vi fick barnen då är de ju med i verkstaden, så det är ju bara så. Mm. Och så man jobbar. Mm. Som förr i tiden. Ja, som en bonde är man. Som sår och skördar. Smycken som konst är ju intressant, tycker jag. Det är ju bärbara objekt. Det är väl härligt att kunna bära någonting någon gång då och då. Och från alla de idéerna vi av sådana smycken vi gör då, då gör vi också, får man också andra idéer då till butiken då, att vi har kanske något enklare smycken. Lite mer bärbart.
Men ett igenkännande i formgivning och så hela tiden. In i minsta detalj tycker jag. Från det lilla till det stora. Mm. Och sen är vi ju två formspråk i samma miljö. Det tror jag är bra också. Smycken har ju alltid funnits hos alla människor överallt på jorden. Det är ju viktigt med smycken och symboler och så vidare. Men det är också förknippat med ett värde och att man äger saker. Och värdefulla stenar och så vidare. Men om man... Jag tycker att det verkar som... Och det, så är det nog, tycker jag. Att de flesta vill bära smycken på ett mer personligt sätt som förstärker det som man tycker man vill framhäva. Så det behöver inte nödvändigtvis vara en jättestor diamant eller så. Utan det är en vacker form. Det är alltid formen som gäller. Ja. Sen om det är en dyr sten eller en billig sten. Bara om formen är fin. Eller färgen. Eller färgen, ja. Mm. Då är det någonting mer. Mm. Alldeles mycket. För man kommer ju vidare ett steg. Visst kommer man vidare. Så är det så utveckling. Därför tröttnar man ju av. Kommer det aldrig sluta? Nej. Jag tror inte. Vad ska man göra då? Ja, vad ska man göra? Jag kan ingenting annat. Nej, det är det.